har ställt precis den frågan. Är jag son till en panda? Son till en gås? En elev? En lärare? Vet du vad? Jag är allihop. Jag är drakkrigaren. Är du med? Ser du jättedraken? Nu ska du få se på dunder! Det här är asgrymt! Kanske dags för lunch. Jag är vrålhungrig. Om det så tar 500 till! Pladder. Vill du så gärna ha min tjej? Ta den då. Det är för mycket!